Kuddar och madrasser av naturlig kapok från Livasia är den perfekta lösningen för naturlig avkoppling. Den stora saffukudden med sin breda sittyta är din mångsidiga följeslagare som berikar det moderna livet. Minimalistisk sittkudde för sociala kvällar, meditations- och yogakudde för avkopplande stunder eller som bekvämt fotstöd. Mönstren med kärlek för detaljerna i den autentiska designen ger kuddarna en fjärran österns stil och säkerställer en mysig känsla i ditt vardagsrum. Den formstabila kapockfyllningen ger den handgjorda kudden stabilitet och är samtidigt mjuk att sitta på länge och avslappnat. Kapock är en naturlig råvara som kommer från kapockträdet. De handgjorda madrasserna är till 100% fyllda med växtdun. Byt även du och njut av naturlig komfort. Livasia, naturlig avkoppling med kapock.